Hej alla Kläppen-vänner och hjärtligt välkomna till Kläppen idag. Ännu en solig torsdag. Ja, som jag säger, vi prickar in torsdagarna. Det är ju sån fin sol nu. Mm. Lite vindigt idag, det har ju dragit in lite stormar. Men vad ska man säga, den unika fördelen att Kläppen ligger i skogen. Skogen tar upp otroligt mycket vind, men visst blåser det? Ja, det blåser rätt mycket. Vi har ju upp över 18 meter per sekund nu i byarna. Och det, stundom så är det ännu mera på vissa ställen. Så det gör ju att gondolen tyvärr inte går idag. Nej. Men tack vare ändå att vi har storbanan lite lägre och träden som skyddar så kan vi köra den. Så det flyter på bra ute i skidområdet gör det. Och riktigt bra i våra nerfarter. Det töd ju lite och sen frös det på men det kom lite nysnö. Vad tycker du om förhållandena? Ja, men det var bra i backen. Förvånansvärt bra. Det är ju som vanligt när det regnar som det gjorde igår då, och sen gick det över till snö och så blir det kallt. Då blir det ju oftast is. Men chaufförerna kör ju och vänder på det här, gjort det bra och det var jättebra i backen. Nu när det är vecka 3 så har vi någonting som vi kallar Junior Days. Det är någonting för de minsta i familjen. Ja, exakt. Då bjuder vi på skidskola, på skidhyra och på skipass för barn upp till 7 år. Så också massor av trollaktiviteter. Så det är ett fantastiskt erbjudande för barnfamiljer. Och är man sugen på att boka Junior Days så bokar man då vecka 12, 13 eller 14. Då återkommer de här aktiviteterna. Och ni hittar allt beskrivet på vår webb. Jag hoppas att så många som möjligt kommer hit i år. Så vi får jättemånga nya kompisar. Ja, det är en massa veckor här som vi kommer här och åka skidor och sjunga och dansa med er människobarn. Hade inte det varit häftigt? Och så kan man åka rutschkanan ner. Fast det kanske... Och jag och Trolle, vi bor ju här på Kläppenberget. Mm. Så det är bara att komma förbi Trollgården och knacka på och säga hej. Och så hoppas jag att vi syns i backarna. Ja, kanske jag i Hemeltåget? Ja, det kanske eller vi gör. Eller ska vi åka Grottbranten? Ja, och så bara flyger vi ut! Och så kan vi vinka till Kassatrollet. Jag kanske kan flyga hela vägen till Kassatrollet. Kan vi hjälpa? Åh! Oh! Oh! Wow! Wow! Det där har du gjort färdigt. Det är så människorna gör, det har jag fått lära mig. Trolla och Trolla, vilka härliga karaktärer. Otroligt skojigt att se. De har ju massvis av föreställningar. De har ju afterski, de har teatrar i sin trollgård. Visst är de mysiga? Ja, de är så grymma. Ja, vi älskar ju dem allihopa och framförallt alla barn. Men de är grymma. Kläppen Snowpark är ju någonting annat som är väldigt specifikt och ett signum för Kläppen. Hur ser det ut där? Jo, men som ni kan se på bilden här så är det ju fullt arbete med att bygga det här. Och det är ju den största och den bästa parken i Sverige, så det tar ju lite tid. Men det är inte långt kvar nu då. Så ni kan ju se att hoppkropparna börjar formas och de håller just på att ställa ut rails och bygga kickarna till det här då. Det. Så under nästa vecka kommer den definitivt öppna. Wow, Stora Kläppen Snowpark, ett otroligt bygge som sagt var. Lite mer som händer inför helgen, vi har en stor fisktävling. Vi kommer, och vi har redan på webben lagt ut om vilka backar som tävlingen kommer gå i. För visst är det Lostupet? Ja, men exakt, det kommer vara tävlingar från toppen och ner via Lostupet där. Så vi kommer ändra om lite i pisterna. Det kommer flytta på bra, men lite avspärrningar kommer det vara. Och på något ställe slussar vi igenom folk så man kommer att nå all skidåkning då. Just det, och racearenan som normalt är stängd för racing, den kommer ju öppnas och pistas i ordning alltså. Pisten Rävpasset som det hette tidigare. Ja, det stämmer bra. Och istället då så kommer ju Lostupet vara den som det är tävlingar i då. Mm. Så vi skiftar lite där då, men det blir kul. Jag ser fram emot att testa racearenan på riktigt då, utan käppar i den då, för den är ju kul på det sättet också. Men det är ju kul, det är ju jättemånga superduktiga atleter som kommer hit till helgen och ska tävla. Så det kommer absolut vara värt att åka och kolla på det.
Som ni hör så händer det massvis på Kläppenberget. Och hörni, gillar ni det här så dela det här med alla vänner och bekanta. Jag hoppas verkligen vi ses på berget.